Hon är död. Han är enda beviset jag har. Och du ska ta här. Det är ingen lönt att fly. Jag har mina espanjoner. Du. Du. Lilla. Au. Ja. Ja. Så där tjabbar, du kommer att bli mördad om 5 sekunder. Okej, 5 minuter. Men nu kör vi vidare. Vidare till vatten. Vi säger att vänta. Drick det. Var det gott? Det är 8 veckor gammalt.